och från väderprognosen till ett stort grattis. Det är nämligen inte vilken dag som helst. Den 12 maj 2020 fyller Lill Lindfors 80 år. Bygger man musik. Musiken den föddes, får ni med, yeah. Ut ur ett av vårt allra första skrik. En sockerbagare här bor i staden. Grattis till en av Sveriges mest älskade artister. Vad fin du är! Grattis! Och hur har du det? Tack! Jag har det alldeles utmärkt och solen skiner och fåglarna kvittrar och det är en helt ljuvlig dag här nere på Öland. Underbart! Då har de verkligen passat in den till din födelsedag, för det är ju så att du fyller jämnt 80 år idag. Otroligt! Hur känns det? Jag har just blivit 80, så jag vet inte hur det känns riktigt. Men jag hade allvarliga planer på att jag skulle skjuta på den här födelsedagen. Jag har ju skjutit på alla konserter och sånt där. Så tänkte jag, tänk om jag skulle skjuta på 80-årsdagen till 2021. Ja, och så kan man vara 79 lite längre, eftersom det går ju inte att ha någon fest. Nej. Det går ju inte att resa och... Ingenting sånt som jag hade planerat. Det tycker jag är en bra tanke. För oss är det helt godkänt att du flyttar 80-årsdagen till nästa år. Men hur ska du fira denna 79-årsdag då? Nej, 79-årsdagen ska jag fira nu med en promenad med hunden och maken. Och så ska jag försöka plocka upp lite... Jag har fått blommor redan igår, så jag måste försöka hitta några vaser och försöka placera dem på ett snyggt sätt. Ja. Men det kommer att bli en ganska lugn dag, eftersom vi också sitter i frivillig karantän. Ja. Så, vilka är dina bästa karantäntips, Lill? Du som du sitter där på Öland, hur ska man fördriva tiden? Bästa karantäntipsen är ju det här att, eller för mig är det att hinna med det här som har legat under rubriken sen ska jag. Mm. Alltså sen ska jag. Mm. Vad är de för dig? Hunnit, men vi är ju verkligen privilegierade som kan bo här nere och gå längs havet och vara ute i trädgården och påta. Och jag blev plötsligt överraskande ledig efter att ha varit här några dagar, så jag skulle tillbaka till Stockholm och jobba. Och nu blir jag ledig hela sommaren. Och det är så dumt. Det är inte illa det heller. Men du, födelsedagen är ju speciell för många. Har du någonting som du alltid gör på födelsedagen eller som du absolut vill ska finnas på frukostbordet eller liknande? Nej, inte traditionellt. Jag har ju firat mina födelsedagar på många olika platser. Ibland har jag faktiskt varit på jobb och då firat med goda vänner. Så det har varierat. Nu var min tanke att vi skulle åka till Helsingfors, som är min barndomsstad, jag och mina bröder. Och så skulle vi prata med varann och sitta och tänka efter eller minnas vår barndom i Helsingfors. Vi flyttade 1945, precis efter eller 48. Så jag var 8 år när jag flyttade därifrån. Jag tycker det ska vara spännande att prata med bröderna om upplevelserna från vår barndom. Därför att vi kommer säkert att minnas vår barndom på väldigt många olika sätt. Så är det ju med minnen. Mm. Ja, men det är en bra dag för samtal, minst sagt. Ja, visst är det. Ja, du är jättefin. Fortsätt att njuta och fira, kanske i det lilla, men framförallt... grattis! Ja, men det lilla kan bli stort också. Ja, precis. Absolut. Vi hörs igen nästa år när du fyller 80. Bra! Härligt! Tack så mycket, Lill. Ja, stort grattis. Hej.